Berätta varför du vill göra det. Vadå? Hur menar du? Vad vill du göra för saker i din kamera? Jag vill ha en mobiltelefon med dina egenskaper som du har, Stefan. Tack så mycket, tack så mycket. Som sagt var, Fredrik Ekström är jävla pajat. Oslo gängets finest. Det är det. Även kallad Steklund. Steklund.